Det är måndag. Har jag haft en dynamit nu, då har jag stoppat den i käften direkt. Tänt på. Explodera. Pang. Då har ni fått städa den här baracken flera veckor i alla fall. Jag har inte lyft ett finger. Och sen skulle jag vilja be om ursäkt. Att jag bara klev på. Jävla pinsamt. Det där vill man ju vara i fred med. Blir man sugen, då finns det ingen återvändo. Då är det bara att köra. Skyll dig själv när du öppnar dörren utan att knacka. Det där tyckte jag var skönt, ja. Det där är ju du och fullt naturligt. Det spelar ingen roll vad man tittar på. Nu kanske det var Discovery, ja. Jag gick lös fullständigt. Har du vunnit 1 miljon? Ja. Vad är det då? Ses och sambald. Finemans. Gott. Ses och sambald. Fy fan vad äckligt. Vet du vad det är? Kyckling. Inner bakdel. Ja, alltså. Kycklingrövhål. Tycker du om det? Varför äter du kycklingrövhål för? Ja, jag äter aldrig rövhål, jag. Jag tycker inte man ska ha det i käften, jag. Det här är gott, det. Flaskolag munk. Det här är bästa maten, det. Det här kan vara det sämsta, det. Vad dricker du mjölk för? Tycker du om mjölk? Vet du var mjölken kommer ifrån? Kopittar. Nej, men drick det där då. Jag dricker kaffe, ja. Arbeta kaffe. Det var den lunchen där. Nu lär vi jobba. Får se när du orkar jobba. Drucker kopitt. Äter kycklingrövhål. Totalt väglöst i alla fall. Ja.